Ja, kära Almedals besökare. Mycket välkomna till det här seminariet som ska handla om religiösa ståndpunkter, om de är tillåtna i politiken. Bara så ni vet det, så kommer det också det här att webb-tv inspelas och även direkt sändas över webben, så att ni vet om det. Men vi ska beröra området religion och politik. Och det är ganska många seminarier här i Almedalen i år som handlar kring det ämnet. För 7-8 år sedan var det väldigt lite, men nu är det ganska mycket och det är många olika arrangörer bakom de här seminarierna. Vi som ordnar det här seminariet på den här fantastiska båten Elida. Vi tackar Elida för att vi får vara här. Men vi som ordnar det här, vi heter Kristna Tankesmedjan Clapham-institutet. Och vi är en tankesmedja som består av drygt 100-tal engagerade kristna runt om i Sverige med olika former av professioner. Det är läkare, advokater, professorer, teologer, kyrkoledare och lite annat bra folk. Och vi jobbar med att främja den kristna rösten i svenska samhällsdebatten. Så det är ganska logiskt att vi är med här på Almedalsveckan och ordnar ett av seminarierna. Direktor för vårt Clapham-institut är Tuve Skånberg som står där, och han är dessutom riksdagsledamot och sitter för Kristdemokraterna, sitter i konstitutionsutskottet. Och jag heter alltså Stefan Svärd och ska vara moderator för det här seminariet, och jag är ordförande i den här kristna tankesmedjan Clapham-institutet. Framförallt jobbar vi med att skriva en massa debattartiklar, ungefär en i veckan, som publiceras i tidningar runt om i Sverige. Både kristna pressen och den vanliga dagstidningar av olika slag. Så som sagt var, mycket välkomna hit till soligt och härligt Visby idag. Och nu har jag en stor glädje att få hälsa panelen välkomna. Tuve Skånberg, just presenterad. Emma Henriksson, Kristdemokraternas gruppledare i riksdagen. Och den numera jättekändisen Omar Mustafa, ordförande för Islamiska förbundet. Och sen har vi Peter Weiderud som är ordförande för den socialdemokratiska sidoorganisationen Tro och solidaritet, som tidigare brukar kallas för Broderskapsrörelsen, och Stefan Gustafsson som är generalsekreterare för Svenska Evangeliska Alliansen. Jag börjar med att fråga er i panelen, ni ska få också varsin mikrofon här så att vi har en var. Den gamla kända vänsterfilosofen från 70-talet som vi hade i alla våra universitetsböcker på 70-talet, Habermas, han hävdar ju att den här gamla idén om att religion och politik inte hänger ihop, att det är förlegat. Det är ju franska revolutionens gamla tanke från 1789, man ska skilja helt och hållet på religion och politik. Men Habermas säger ju att troende människor, det är ju helt fel att de ska lämna sina värderingar hemma när de är politiskt engagerade. Håller det på att förändras? Håller religion och politik, den strikta uppdelningen, att förändras? Vad säger Emma? Jag tror att det där är någonting som går i vågor över tiden. Och framförallt så finns det en del som i Sverige ofta i humanisterna som tror att deras livsåskådning är neutral och allt annat är icke-neutralt, och därför borde ingen behöva förhålla sig till något av det där andra. Och så är det ju inte. En livsåskådning har varje människa, och den har man självklart med sig in i politiken också om man är engagerad politiskt. Vad säger du, Peter? Ni försöker väl i Tro och solidaritet hålla isär religiösa värderingar och politiska uppfattningar, eller? Jag tror det är så här, alltså att
den erfarenhet som vi hade från franska revolutionen som ju handlade om att se till att man inte fick ett otillbörligt inflytande från den mäktiga kyrkan på staten. Alltså att man behövde separera kyrka och stat. Den är oerhört viktig och det är en viktig lärdom. Och vi måste ha en sekulär stat i den meningen att alla religioner ska behandlas lika och att vi inte får ha ett otillbörligt inflytande. Om du jämför med USA till exempel så har jag också där haft en skillnad mellan kyrka och stat, men har precis motsatt skäl. Det var skälet att man inte skulle så här, få ett otillbörligt inflytande från staten över kyrkorna. Det var religiösa emigranter i väldigt hög utsträckning som byggde ett samhälle där man flydde från förtryck i Europa och så skapade man en ny situation. Och båda de här koncepten är viktiga, att skydda både religionsfriheten och att skydda staten. Men de har helt olika utgångspunkter och Europas har lyckats väl i att skydda staten. USA har kanske lyckats bättre än oss i att skydda religionerna. Men man har lyckats sämre ur den andra aspekten. Det amerikanska samhället är mycket mer känsligt för religiös påverkan på ett inte helt sunt sätt. Medan det europeiska samhället har utvecklat en rätt grov intolerans framförallt mot nya religiösa företeelser. Och det är någonting som är väldigt allvarligt. Vi hamnade i en balans i Sverige under en period när Sverige var religiöst väldigt homogent, där vi sa att religionen är en privat sak. Och sen så fanns det både kyrkan och staten i det och satte sig lugna i det. Och den förenkling och den felaktig syn, därför att religion är mycket en privat sak, men det är också väldigt mycket kollektiva uttrycksformer. Det handlar om samhällsetik, det handlar om bidrag till samhället, så att vi kan inte reducera religion till en privat fråga. Och det är den problematiken vi ser nu som kommer på oss. Mm. Och det beror i hög utsträckning på att det religiösa Sverige har förändrats. Jag frågar dig, Stefan, hur ser du trenden? Är religionen på väg tillbaka in i politiken? Ja, det måste man säga. Och åtminstone om man ser det globalt så är det alldeles tydligt att religionen gör en comeback. Och vi kan ju se det här i Sverige också. Du tog själv upp exemplet att själva frågeställningen religion och politik diskuteras mycket mer här i Almedalen än det har gjort tidigare. Så det är uppenbart att det kommer tillbaka. Och jag tror att det beror på det som Emma var inne på här, att vi har haft en, jag skulle kalla det för en odemokratisk distinktion mellan religiösa och icke-religiösa uppfattningar. När det i verkligheten är så att religion är en underavdelning under livsåskådning och alla har en livsåskådning. Så i verkligheten har vi ju då tystat människor som har en religiös drivkraft för sitt politiska engagemang. Men vi har släppt fram de som har varit icke-religiöst. Och det vi måste komma till en situation där man bejakar att alla människor har en livsåskådning i botten som kan motivera politiskt engagemang. Och alla är välkomna in i det samtalet. Och sen börjar ju det verkliga politiska arbetet med en dialog och debatt och diskussion. En fråga till dig, Omar. Du har ju nyligen varit en intensiv mediedebatt. I vilken utsträckning tycker du att det är uttryck för att sekulariserade Sverige är svårt att hantera och förstå religiösa övertygelser, religiösa ståndpunkter? Jag tror Sverige har en lång erfarenhet av religion och religiösa människor i politiken. Religion är inte främmande på det sättet. Den sekulära staten ska inte styras av en viss religion och ska inte heller styra över en viss religion. Men vi har haft religiösa människor i politiken under en lång tid där trosolidaritet och KD är exempel på det. Där man har en religiös övertygelse eller värdering som man tar med sig i det politiska engagemanget. Problemet är att det finns kanske nyare religioner i Sverige eller religioner som uppfattas som mer främmande, som folk har en dubbel reaktion emot, både det religiösa i sig men även det som uppfattas som någonting främmande, och att vi har den här rädslan för det främmande med oss när vi till exempel ser folk från minoritetsreligioner engagera sig i politiken. Mm. Om vi tar frågorna nu ett litet snäpp vidare, en fråga till dig, Tuve. Flera av er som är i panelen, ni representerar ju dels ett parti och dels en organisation med ganska tydliga rötter i kristen tro och kristna kyrkan i Sverige. Hur har KDs erfarenhet varit att resa? KD bildades ju med ett väldigt tydligt uppdrag att bekämpa
Sveriges avkristning. Vi hade ju en jättenamninsamling i början av 60-talet om att bevara kristendomskunskapen i skolan och så vidare. Sen har det väl också blivit mycket att skilja religion och politik. Hur sammanfattar du utvecklingen? Ja, jag skulle vilja säga att det är viktigt att man faktiskt skiljer mellan religion och politik. Det kan möjligen studsa lite grann i öronen, men om man med religion menar att propagera för att människor ska komma till tro på Gud, ska följa en helig skrift, i mitt fall Bibeln, och ska bekänna sig som kristen. Det är utanför politikens kompetensområde. Politiken kan inte förmedla en tro. Men däremot så kan man i politiken kanalisera de värderingar, den människosyn, den värdegrund som man har med sig från sin kristna eller andra övertygelse. Och det får inte kompromissas eller begränsas. Jag är alltså pastor i Missionskyrkan, det som heter Ekumeniakyrkan. Men jag kan ju inte predika i riksdagen och försöker aldrig göra det heller. Jag tycker det är viktigt att man gör en boskillnad. Men å andra sidan, de värderingar som jag har med mig från min kristna tro. Om att alla människor är lika mycket värda. Att det finns en värdegrund utifrån den kristna etiken som är omistlig för ett samhälle. De sakerna kan inte förhandlas bort. De måste finnas med. Och sedan 1991 så har jag sett den här kampen att det är mindre utrymme ibland att hänvisa till kristen etik. Och ibland är det lite högre i taket. Jag tror att vi upplever, åtminstone för muslimerna just nu, att det är lite svårare. Men det går upp och ner. Men vad innebär det rent praktiskt med kristna värderingar man tar med sig i politiken? Finns det några unika ståndpunkter som just kristna troende har som ingen annan har? Om det vore så vore det ju hopplöst. Men det är så att i de bästa av värderingar, det som jag finner i min tro, så delas det. Det delas av judar, muslimer, många helt sekulära. Fast de kan ha lite olika bevekelsegrund, lite olika bakgrund. Så jag finner bundsförvanter i riksdagen, i sakpolitiken, med människor som inte delar min tro, men väl mina värderingar. Jag finner dem till exempel i FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna i väldigt hög utsträckning. Sen har du dessutom drivkraften. Vad är det att man håller ut årtionde efter årtionde i politiken? Utan min personliga tro på Jesus Kristus hade jag aldrig åkat. Det är det som ger mig kraft. Det är det som håller mig upp och motiverar mig. Men jag tror inte att politiken kan fungera som en förlängning av kyrkan. En fråga till dig, Peter. Du representerar ju en organisation, Tro och Solidaritet, som startades av aktiva kristna socialdemokrater. Och man föreställer väl ändå att dessa kristna värderingar på något sätt ändå präglade organisationen och dess tänkande och ståndpunkter. Är det så, och på vilket sätt? Vad har ni för andra uppfattningar än partiet i övrigt? Det är som du säger, alltså, vi bildades på 20-talet i en tid då det var rätt starka spänningar mellan kyrka och arbetarrörelse. Det var tufft att vara kristen socialdemokrat eller kristen socialist. När man var på partimötena så var man illa sedd för att man var för religiös, och när man var i kyrkan var man illa sedd för att man var för politiskt radikal. Och då behövdes min rörelse som en slags hemvist för den här gruppen hemlösa. Och den identiteten var väldigt viktig under rätt många årtionden då spänningen på något sätt fortsatte. Och spänningen hade ju att göra med ideologiska skillnader, med att kyrkorna motsatte sig mycket av de viktiga förändringar som arbetarrörelsen ville driva igenom. Och vi fick låsningar som sen under årtionden på något sätt bilades, och den här spänningen släppte. Och då var vår rörelse alltjämt viktig med att lyfta fram frågor som var viktiga för den här gruppen. Det handlade om biståndsfrågan, det handlade om kritik av vapenexport, det kunde handla om alkoholfrågan, det kunde handla om sociala frågor. Alltså det är klart att det är den typ av frågor som var viktiga i vårt sammanhang. Det vi har sett idag, när vi under de senaste 20 åren har fått allt fler medlemmar som inte har kristen bakgrund, som har judisk bakgrund eller framförallt muslimsk bakgrund idag, det är ju att den här rollen att på något sätt kunna vara både aktiv muslim i sitt sammanhang och aktiv i partiet ifrågasätts på ett liknande sätt som det skedde med kristna på 20-talet. Och det har gjort att mycket av de här klassiska frågorna har kommit tillbaka för oss som rörelse.
Jag bara frågar en nyfikenhetsfråga. Finns det många ateister i tro och solidaritet eller i Kristdemokraterna? Har ni någon koll på det? Det existerar ju inte. Jo då, vi har. Alltså det är just i och med att några av våra viktiga frågor, internationalismen inte minst, har ju appellerat också till människor som har ateistiska utgångspunkter. Så jag hade ett samtal med en statssekreterare i partiet som skulle lämna sin post och flytta utomlands och som sa att jag är ateist. Men ni är den rörelse i socialdemokratin som tydligast står för det jag står för. Får jag vara med hos er? Och det är alldeles självklart. Vi är ingen kyrka. Vi är en politisk rörelse som samlar människor som utifrån så här, sina övertygelser vill påverka politiken i en viss riktning. Vad säger Emma? Är det tufft att vara ateist i Kristdemokraterna? Det föreställer mig att det finns för några här och där. Ja, det gör vi brukar ju inte göra någon sån här åsiktsregistrering eller registrering av vilka samfund man tillhör eller inte tillhör eller vilka religioner. Men jag vet att det finns både ateister och de som kallar sig agnostiker och de som är judar, de som är muslimer. Men det är klart att vi har en avsevärt högre andel aktiva kristna troende i Kristdemokraterna. Och jag tror att det både har att göra med vårt ursprung, hur partiet kom till. Men också en del som upplever att de delar våra värderingar. När de gör till exempel Aftonbladets test i valrörelsen så får de resultatet ur kristdemokrat. Men ordet kristen i vårt sekulariserade samhälle gör att kristdemokrat, nej men jag känner mig inte som en sån där. Och så försöker de göra testet igen och få samma svar. Och ibland hör de då av sig och faktiskt frågar, vad är det ni står för politiskt? För att det finns fördomar mot kristna i vårt land, det finns fördomar mot muslimer, det finns fördomar mot troende generellt. Och kristdemokraterna får en släng av den sleven. Vi har några öppna homosexuella i vårt parti och de brukar säga att det är betydligt enklare att vara homosexuell i Kristdemokraterna än vad det är att vara kristdemokrat i HBT-rörelsen. Betydligt mer fördomar i HBT-rörelsen. Ja. Jag har en fråga till Peter om jag får... Jag läste i morse era dokument och det är en intressant resa ni har gjort från att vara en kristen organisation, broderskapen, till att bli tro och solidaritet där man vill samla troende som vill arbeta för solidaritet. Men då tycker jag att ni gör ett väldigt stort misstag. Det som är väsentligt nu i den här nya pluralistiska tiden, det är ju att var och en ska få vara sig själv. Att man ska få lov att stå för sina åsikter. Samtidigt när ni då beskriver er grundval så använder ni typisk kristen terminologi som andra religiösa traditioner inte skulle ställa upp på. Alltså det finns en form av religiös imperialism skulle jag säga i tro och solidaritet när man talar om Guds nåd, Guds förlåtelse, typiskt de abrahamitiska religionernas uttryck som är ganska främmande för stora traditioner i hinduismen, buddhismen, andra religioner. Och jag kan se det som problematiskt. I den tid som vi går in i så behöver vi kunna bejaka pluraliteten, mångfalden och att var och en verkligen får vara sig själv. Och det tycker jag inte era grunddokument ger uttryck för. Vad säger du Peter? Nej, jag tycker du läser dem möjligen som någon viss potentat läser Bibeln. Men jag tror du har rätt i en observation. Och det är klart, alltså, vi är ju från början en rörelse som formades av aktiva kristna i de olika samfund som då fanns i Sverige. Som ju var väldigt snävt i ett globalt perspektiv. Alltså Sverige var ju under många år kristet, protestantiskt, homogent. Det är vi inte längre, tack och lov. Utan nu ser vi ut som världen i stort. Och det vi har blivit bättre på, det är ju att ta in både katolsk tradition, ortodox tradition och muslimsk tradition och judisk tradition. Men då är du ju fortfarande kvar i de abrahamitiska gruppen. Så att vi har haft relativa få företrädare. Vi har enskilda medlemmar som är buddhister. Men de traditionerna har inte fått tillräckligt mycket röst i sammanhanget än. De är för små och de är för svaga. Så det är på ett sätt en naturlig utveckling. Men man ska inte se den här typen av dokument som exkluderande i den meningen. Vi är som sagt inte en kyrka utan vi är en politisk organisation.
Om vi tar ett snäpp vidare här då, alltså när vi talar om religion och politik, vi är nog alla överens om att religion kan ju också ibland vara förskräckligt skadligt och förtryckande. Vi behöver ju inte gå längre än till vår svenska historia. Jag har ju lite synpunkter på prästerna på 1620-talet som stod och välsignade svenska soldaterna så att de skulle kunna slå ihjäl så många katoliker som möjligt. Det är vår bakgrund fast det ligger några hundra år tillbaka. Och det tycker vi idag är en ganska tveksam form av religion. Hur många gillar Khomeinis religiösa revolution i Iran? Och en del uppskattar det naturligtvis, men det innebar ju ändå att religionen tog för sig väldigt mycket och snabbt och dramatiskt i ett sekulariserat samhälle. Alltså, när kan religionen vara skadlig och hur ska man kritiskt granska religion? Vad säger du, Omar, om detta? Självklart så stämmer din beskrivning att det finns människor som använder religionen i onda syften. Precis som det finns människor som använder religionen i goda syften, som vi hörde inledningsvis, att man har en värdegrund, man tror på den andra, hjälpa den andra och så vidare. Men jag tror inte det här är något som är specifikt begränsat till religioner eller religiösa människor. Vi ser liknande tendenser i de helt sekulära ideologierna där folk använder Marx texter som argument för att förtrycka, använda sig av en diktaturisk regim och så vidare. Folk använder sig av liberala termer, av konservativa termer för att begå onda handlingar. George Bush är ett annat exempel. Så jag bedömer inte varken politiska partier, organisationer eller människor utefter en kollektiv tillhörighet, vare sig det är en stor världsreligion eller en stor sekulär politisk ideologi, utan det är vad det man vill åstadkomma. Hur ser partiprogrammet ut? Hur ser de egna handlingarna ut? Hur ser resultaten ut? Och det är det tror jag man ska utgå ifrån. Ganska lätt att avfärda människor utifrån en religiös eller en ideologisk tillhörighet. Men världen ser inte så ut, utan det finns ju inom religionen ett spektrum. Det finns inom de sekulära ideologierna ett stort spektrum också. Ja, är det en uppfattning om allt det som händer nu med arabiska våren, där olika krafter sliter om makten i de olika länderna? Är det av god? Alltså, det är ändå en trend är ju i det som kallas för vår, är att muslimska krafter mer tar för sig på bekostnad av mera sekulära tidigare arabiska regimerna. Vissa brukar ju kalla det också för en kristen vinter, den arabiska våren. Vad är din känsla för utvecklingen i Syrien, Egypten, Tunisien, Libyen? Framtiden är ju väldigt oviss och det är polarisering som man ser, och det finns mycket olika typer av komplexa intressen som spelar roll. Men jag tror att i grunden så är det inte problem att olika ideologier eller partier strider om makten eller har en ideologisk konflikt, utan det är ju grunden i hela det demokratiska samhället. Problemet är när de här typer av våldshandlingar, de här typer av hatpredikningar infekterar den här politiska debatten. Jag tror att du frågade om muslimen eller de muslimska rörelserna i arabvärlden. De är ju en naturlig del av de samhällena där nere. Och det finns inget problem med att demokratiska muslimska rörelser eller partier tar också plats. Precis som vi, när Europa befriades från sina diktaturer, så kom kristna rörelser, och att vi har kristna partier på ledande positioner runt om i Europa. Men jag tror att för att nå den vägen så behöver arabiska våren en tid. Den behöver processas mer, den behöver de politiska fighterna behöver avdramatiseras något. Men det är ovisst, och det är mycket polariserat, och lite oro känner man ändå. Eller mycket oro. Eller vad säger du, Tuve? När blir religionsskadlig, och om en majoritet i ett land bestämmer att nu ska vi rent demokratiskt ha sharia-lagar i vårt land, är det något problem med det när det är ett majoritetsbeslut och demokratiskt fattat beslut? Ja, det är det. Både sharia-lagen och även kristna tolkningar som har funnits genom historien
kan gå emot mänskliga rättigheter så att man försnävar människors yttrandefrihet, man ger inte tillräcklig rättssäkerhet, man ger inte utrymme för det demokratiska arbetet. Så att ja, det finns tolkningar både i kristen tro, judisk tradition, i muslims tro som jag skulle säga inte är legitima. Det är när man begränsar andra människors rättigheter, framförallt demokratiska rättigheter. Så tolkar inte jag min bibel, men det finns andra som tolkar den annorlunda, och det kan jag inte ställa upp på. Det kan jag inte till exempel tänka mig, att tvångsansluta människor till kristen tro, det är omöjligt. En annan fråga till Emma och till Peter. Alltså, ni företräder ju båda två parti respektive organisation som ändå refererar på något sätt till kristna värderingar och så vidare. Hur kopplas det till höger och vänster i politiken? Alltså, hamnar man i borgerligt block om man utgår från kristna värderingar, eller hamnar man i ett vänsterblock, eller höger och vänster helt oberoende av religion och kristen tro? Hur tänker ni där? I Agenda för några veckor sedan så var det en diskussion mellan Socialdemokraterna och Moderaternas partisekreterare, och frågan är, kan man bli kär över någon från andra blocket? Och då säger Socialdemokraternas partisekreterare att nej, i grunden och botten det är en så stor skillnad beroende på om man har en positiv eller negativ människosyn. Och alltså jag tycker att det blir lite förmätet när man försöker svartmåla sin politiska motståndare på det sättet. Jag tror att alla som ger sig in i politiken, oavsett vad man har för bakgrund, oavsett om man är troende eller inte, oavsett vilket block man hamnar i, så har man gått in i politiken därför att man vill förändra samhället till det bättre. Sen har vi i de olika ideologierna lite olika teori om vad är bättre, och framförallt olika syn på hur når vi dit. Och jag tror att precis som man, om man kallar sig kristen, kan komma till ganska olika slutsatser också i teologiska frågor, så är det klart att man kan komma till olika slutsatser i politiska frågor också. Eftersom det finns en skillnad på vad som är politik och religion. Men du Peter, om man är djupt kristen människa, är det då naturligt att bli medlem i Tro och Solidaritet, eller blir man kristdemokrat, eller har det ingen betydelse ur kristen synvinkel? Jo, det är klart det har betydelse. Samtidigt så ska man vara klar över att religion och politik är inte samma sak. Religion handlar om mångtusenårig visdom och livstolkning som förändras långsamt över tiden, som har djupa dimensioner, som kommer att överleva dagens politiska partier med flera hundra år, kanske tusen år. Så det handlar om helt olika storheter. Och när liksom kristen tro levs ut som bäst, så är den på något sätt mer skapelsetrogen än Miljöpartiet, mer rättvis än Vänsterpartiet, mer ansvarstagande än Socialdemokraterna, vad du vill. Alltså det finns starka värderingar som du kan hitta i alla politiska partier. Sen finns det självklart en skillnad mellan höger och vänster, och det har att göra så här, på hur vi organiserar samhället. Och för mig som kristen utifrån min tro, så har det alltid varit naturligt att hamna till vänster i mina värderingar. Det har att göra med synen på medmänniskan, synen på fred, synen på solidaritet. Alltihopa det är väldigt centralt. Sen kan du, ja, vi kan diskutera det där. Det är olika sakfrågor som betonar. Jag menar, kristen höger, kristen vänster har i Sverige haft en tendens att kanske vänstern har en mer socialetisk profil, medan kristen höger en mer privatetisk profil. Vissa sakfrågor spänner. Israel-Palestina-frågan har varit en sån. Går du till amerikansk kontext så är det mycket mer polariserat mellan en kristen höger och en kristen vänster. I teologisk mening så kan vi se att det handlar lite grann om hur vi förhåller oss till sanning. Alltså religion handlar ju någonstans om att söka, finna, utveckla ett slags förhållningssätt till livets mening. Och ett religiöst förhållande till sanning som är ganska absolut. Kallar det fundamentalistiskt, kallar det att det är svartvitt. Det är väldigt svårt så här, att få att stämma i den tradition som jag står i. Där handlar sanning mera om ett sökande. En insikt om att jag kommer aldrig att fullt ut äga och förstå den här sanningen. Men som kristen så har jag en uppgift att,
att söka. Då blir dialog med andra, med Omar och andra så att säga, som har andra erfarenheter. Det blir en tillgång, därför det berikar mitt sökande. Medan för en som på något sätt förvaltar en sanning som man en gång tror har funnits, så kan dialog med andra bli ett hot. Så visst, du har skillnader mellan höger och vänster i den här meningen, både teologisk mening, i sakpolitisk mening, som vi måste kunna diskutera. Men att banalisera det får vi inte göra. För att religion och livstolkning är så oerhört mycket större än dagspolitisk gräl. Men man kan ju ändå notera att i riksdagens kristna grupp sitter ju alla företrädare för alla partierna och ber tillsammans. Det är fullständigt rimligt, ja. Så att det där verkar finnas någon gemensam nämnare. Tuve, du hade någon replik här. Ja, jag tyckte du gav en bra beskrivning på hur man kan se det, att tron är mycket djupare än vad politiska övertygelser är. Den ska bära oss för tid och evighet, och den håller över årtusenden. Vi märker särskilt det i riksdagens kristna grupp. Där finns företrädare från alla partier med. Vi har Annelie Enochsson här som var ordförande i åtskilliga år. Kunde konstatera att där kunde vi vara ense och fira nattvard tillsammans, be tillsammans. Och också dela svårare saker. Livet hanterar oss lite omilt ibland. Men i den kristna gruppen så kunde man uppleva det stödet, den hjälpen, den gudstjänstgemenskapen. Sen kunde man gå upp och debattera och i sakpolitiska frågor ha olika lösningar och också ibland olika mål. Men för det mesta så ser målen snubblande nära ut om man är tillräckligt generell. Men medlen kan se olika ut. Jag har funnit goda trosvänner, trossyskon i alla politiska partier, tror jag. Till och med Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet. Även om jag inte sökte mest där, så att säga, så har det funnits enstaka exempel som har varit väldigt, väldigt goda att lära känna. Mm. Vad säger teologen här i panelen? Är Gud vänster eller höger? Ja, jag stod och tänkte här att Jesus från Nazaret är ju långt mer än 1000 år före våra kategoriseringar av höger och vänster. Och han spränger ju alla sådana kategoriseringar. Det blir anakronistiskt och felaktigt att försöka skriva in honom i de boxar vi har konstruerat långt senare. Däremot så håller jag med om att man kan ju hitta motivbilder hos Jesus eller i Bibeln för det gemensamma, för det individuella, för överhet och för det personliga, för frihet och så vidare. Så att det kan man göra, och därför är det ju naturligt att man finner kristet engagemang rakt igenom den partipolitiska skalan. Mm. En annan fråga. Idag är ju Sverigedemokraternas dag i Almedalen. Och genom invandringen har ju Sverige blivit väldigt mycket mer religiöst. Så dels har vi ju stora grupper är ju ortodoxa kristna av olika varianter. Vi har fått väldigt många fler aktiva katoliker i Sverige från en rad olika länder. Afrikanska och sydamerikanska pingstvänner finns det ganska gott om i Sverige idag. Och sen har vi en rad olika muslimska grupper. Hur kan vi agera så att inte främlingsfientliga krafter ska utnyttja rädslan kring allt det här nya rent politiskt? Vad säger Tuve? Jag skulle vilja säga att kristna är de som har lättast att ta emot invandrare och omfamna dem. Överhuvudtaget människor som har en tro, som behöver vara mindre rädda, sänka axlarna mer än vad svensken i genomsnitt. Vi har lättare att öppna våra kyrkor, vi har lättare att se över olika trosgränser och säga att vi delar samma tro. Och så kan kulturen se lite grann olika ut. Så jag skulle vilja säga att vill vi ha ett samhälle med mindre av spänningar mellan olika etnicitet, även olika religioner, så tror jag att kristna skulle kunna vara det kittet. Vi är inte en del av problemen, vi är en del av lösningen. Mm. Eller vad säger du, Omar? Inledningsvis, det jag ser i min omkrets, det här är inte alls statistiskt säkerställt, men många av dem jag möter har funnit sin tro i Sverige. De har flytt från auktoritära regimer där de inte har fått ge uttryck för sin religion eller sin tro. Det kan vara både muslimsk eller kristen tro. Och man har känt att man har växt i sin religiösa identitet i det sekulära Sverige. Det är inte så att man har kommit med ett särskilt stort bagage, utan det har
utvecklats här. Man har bildat sin identitet här. Man har stärkt i sig själv här. Gällande Sverigedemokraterna, för mig är det ett rasistiskt parti och man vill hitta vilka argument som helst för att motverka eller motarbeta den andra. Så just nu har man fastnat på muslimer till exempel. Men när man ser deras argumentation, vad de inte gillar med muslimer, så är det exakt samma saker som de inte gillade tidigare med svarta afrikaner eller med längre tid tillbaka med judar och så vidare. Det är samma mekanismer, samma argumentation, men man hittar en anledning, man hittar en orsak. Så grunden hos dem är nog det rasistiska. Mm. Emma, hade du någon kommentar där? Jag tror att det finns något väldigt gott i att det kommer människor med en religiositet till vårt land för det samhällssamtalet och det samhällsklimatet vi har. Det lyfter fram vikten av att faktiskt se på religionsfrihet som vad det faktiskt är. Det vill säga frihet till religion. Frihet att få uttrycka sin övertygelse fritt och öppet. För det har funnits tendenser i vårt samhälle till att man säger, ja, jag är för religionsfrihet. Men det man har menat är frihet från religion. Ingen ska behöva, jag ska inte behöva stå ut med att se att andra har en annan övertygelse än vad jag har. Och det är klart att det här har inte, när det bara har funnits en synbar religion i vårt land, då har man liksom kunnat fördra det, för att då har det ju varit mer av så att säga, tradition. Vi hade inte diskussionen förut om skolavslutningar i kyrkan till exempel. De som har lyft upp den diskussionen, det är ju inte framförallt muslimer som tycker att det är obekvämt att skicka sina barn till kyrkan. Tvärtom har jag många muslimska föräldrar säger att det är jättebra att våra barn i den svenska skolan får möta. Vad är det som är det svenska samhällets grundstenar? De som lyfter den här diskussionen, det är ju de som vill ha frihet från religionen. Men om vi tar ett konkret exempel som har varit uppe då senaste året. Böneutrop från en moské i en Stockholmsförort, det är frihet från eller till religion? Alltså jag tycker att det är en självklarhet att vi ska få höra kyrkklockorna ljuda över vårt land. Vi har väldigt många kyrkor, inte minst när vi är här på Gotland. Det är ju kyrkor överallt och många som faktiskt hålls aktiva fortfarande också. Jag tycker att det är viktigt att det uttryckssättet också ska finnas för personer med en annan religiös övertygelse. Men sen måste vi fundera på i vilken omfattning och hur ska man göra det här på ett sätt så att det inte skapar mer konflikter. Och jag tror att väldigt många av de muslimer som, många muslimer har inte alls velat ha bönutrop därför att man är rädd att det skulle skapa mer splittring. Men ju fler aktiva muslimer det finns i vårt land, självklart vill de också att det ska få höras. Och frihet till religion är rätten att faktiskt få uttrycka sig också i det offentliga rummet. Mm. Eller vad säger du, Peter, om det där? Alltså, böneutrop är väl ändå lite mer än kyrkklockor. Det är väl ändå en form av religiös offentlig proklamation. Ja, det är rätt likt kyrkklockor. Alltså jag jobbar i Irak i huvudsak just nu, och jag har precis samma skäl som jag tycker att det är så fint och läckert att inte bara få höra bönutropet när jag vaknar på morgonen. Det är väldigt tidigt i och för sig ibland, särskilt på sommaren. Så är jag ju så glad över den kristna närvaron i de kristna kvarteren och kyrklockorna där. Att vi också kan få ha samma uttryck här. Det är lite tråkigt att det tog så lång tid att få det första bönuppropet att fungera i Botkyrka var det väl. Och när det till slut kom till så var det ju utifrån en... Det blev en polisiär fråga där polisen fick titta på det. Och polisen, tack och lov, bortsåg från de här, så här politiska stämningarna om det kan hetsa upp någon eller om det kan bli besvärligt. Utan konstaterade helt, det här är en fråga om lagstiftning. Det är en fråga om Europarådskonventionen. Det är frågan om religionsfrihet. Det är fullständigt självklart att det ska kunna vara finnas bönuppror. Så att det är det här vi måste landa i. Och jag är glad när du säger det du säger, Tuve. Men jag är inte lika övertygad om att du har rätt. Alltså, kristenheten i Sverige, inte minst frikyrkligheten, fick ju kämpa mot religiös intolerans under rätt många år. Vi tog första baptistiska dopet var 1948, men det tog till 1951 innan vi fick en religionsfrihetslagstiftning i Sverige värd namnet. Det var 100 år av kamp.
Alltså, nu är det en kamp som skulle behöva föras för minoritetsreligionernas rätt. Både judarnas rätt och muslimernas rätt till att fira sina helgdagar, till att få ha sina böneupprop, till att få ha korserslakt och en massa olika saker. Här behövs det kristen solidaritet, ja. Och jag ser delar utav det, inte minst genom Sveriges kristna råd som har skött det här väldigt bra. Men jag ser också väldigt mycket utav reaktionär konservatism i kristenheten. Där man är rädd för islam, där man värnar om sitt egna. Och det är det här som är så att säga sjukdomen med Sverigedemokraterna. Det är ju inget fel att älska sin hembygd. Men när man börjar hata andras hembygd, det är då det gränsar till fascism. Det är då det blir allvarligt. Det är då vi måste så att säga säga ifrån. Så här har vi ju en uppgift att föra inom våra kristna samfund, att se till att det är den principiella religionsfriheten vi måste stå på. Det är rätten för varje människa att få leva ut sin tro. Det är inte bara rätten för mig. Nu är det tre repliker här. Först Emma, sen Omar, sen Tuve. Men du ställer frågan, är det inte lite skillnaden på bönutrop och kyrklockor? Ja, alltså kyrklockor, det är en klocka som ringer. Bönutrop är en kallelse till bön. Men för mig är det lika självklart att principiellt försvara rätten att ha bönutrop som det är för mig att försvara att Elida ska få segla runt, lägga till i hamnar och faktiskt gå ut på våra gator och proklamera sin tro. Det är religionsfrihet för mig, och då måste vi stå upp för den oavsett vilken religiös tillhörighet personen har som vill proklamera. Och Omar? Jag har ungefär samma linje. Alltså jag var en gång i närheten av Sundsvall, så finns det en hinduistisk tempel som heter Kung Chulalongkungs tempel eller något sånt. Som har en typ av bönutrop. Och det templet ligger alltså ganska perifert ute i skogen. Stör ingen, men de proklamerar ändå sin tro, de kallar till bön och de har visar på sin tillhörighet. Frihet från religion. Alltså den här moskén, en moské i en Stockholmsförort där det finns ganska mycket muslimer. Moskén ligger ute i skogen precis vid sjön. Har bönutrop som varar ungefär 3 minuter en gång i veckan. Det känns också att man ger de här frågorna väldigt stora proportioner. Det kan handla om att få tillstånd till att bygga en moské, det kan handla om bönutrop, det kan handla om frågan om slöjan. För mig känns det som att man inte vill se vare sig islam eller muslimer i samhället eller i det offentliga. Men det är samtidigt en självklarhet utifrån det vi pratade om tidigare, religionsfriheten och rätten till religion, att man ska få proklamera sin religion, man ska få proklamera sin tillhörighet, sin identitet. Jag tycker inte det är konstigt att ni har den här Sailing for Jesus på den här båten. Det kan provocera hur många icke-kristna som helst, men ni har ju rätt att proklamera er relation till Jesus. För mig är det inte konstigt. Det vore konstigt om man skulle börja förbjuda sånt här i ett demokratiskt samhälle. Mm. Och Tuve och sen Stefan. Jag tror att du, Peter, missförstod mig. Det finns de som tar på sig den kristna traditionen och kan använda den mot invandrarkyrkorna eller mot muslimerna. Jag har hört Åkesson säga att han är kristen i kulturell mening. Inte så att han är troende, men att den kristna kulturen vill han värna. Men den som är kristen av övertygelse och personlig tro, den finner ju en likhet också i andra människors tro. Det finns en brygga och en förståelse. Man håller något helig. Man tror på en gud och allting är inte tillåtet, allting är inte likgiltigt. Jag skulle vilja säga att det är en utmaning för oss att låta minareter få ha bönutrop. Precis som det i den muslimska världen kan vara en utmaning att få bygga kyrkor. Under många år har jag följt Qatar och sett en väldigt positiv utveckling där. Där katolska kyrkan har fått bygga en katedral som emiren har gett mark till mycket centralt. Och andra kristna kyrkor har fått framträdande plats mitt inne i huvudstaden Doha. Det är andra muslimska länder som behöver följa i de fotstegen. Och Stefan? Jag är helt enig i att vi behöver slåss för en väldigt långtgående religionsfrihet, och därför tycker jag också det är självklart med bönutrop. Det blir sen en praktisk fråga förstås. När vi ska leva tillsammans många med olika övertygelser, så bör man också ta praktiska hänsyn. Om alla kyrkor börjar ropa ut att Jesus är herre och sekulära sammanhang ropar ut det finns ingen gud, så blir det ganska stökigt att leva i ett sånt samhälle. Men det är strikt praktiska överväganden, så att vi behöver ha den här friheten. Sen tycker jag att den religionsfriheten som måste vara verkligen långtgående behöver kombineras med två andra saker.
Nämligen religionsdialog, så att vi börjar förstå varandra och vi gör upp med fördomar och missförstånd. Och det behöver kombineras med, tycker jag, en väldigt långgående religionskritik. Att vi verkligen får igång ett kritiskt samtal om olika religiösa idéer. För att ta ett konkret exempel, jag är själv väldigt kritisk mot ett antal idéer som är ganska ofta förekommande i muslimska sammanhang. Kanske en del av er vet om att det är ett seminarium som har blivit inställt här i Almedalen. Personer som har konverterat från islam till kristen tro skulle komma hit och berätta om sin situation. Men vågade inte komma hit av rädsla för repressalier från muslimer i Sverige. Jag finner det förfärligt. Och är just ett hot mot den religionsfrihet som jag började tala om. Och som är väldigt viktig för alla människor. Rätten att få tillhöra en religion, få lämna en religion, få anta en ny religion och få göra det utan repressalier. Så jag tycker vi behöver diskutera alla de här tre sakerna. Religionsfrihet, långtgående, religionsdialog så vi ökar förståelsen och religionskritik. Att de dåliga religiösa idéerna verkligen sätts under sökarlys. För det finns ganska många sådana. Omar, får jag fråga dig din roll här som ordförande i Islamiska förbundet. Agerar du för att säga, öka toleransen när det gäller att konvertera? Är du beredd att göra det? Eller ser du inga problem i just den frågan? Det finns absolut problem åt båda hållen. Jag ser de muslimer som konverterar från kristendom som möter också problem. Och det är någonting som man kan inte beskylla vare sig islam i stort eller kristendomen i stort för det. Det finns sådana tendenser i alla religioner och alla kulturer. Vi har precis på i vårt studieförbund skriva ett studiematerial om hederskultur i svenska hem som handlar om kvinnor som konverterar till islam och som möter repressalier av sina familjer. Kvinnor som väljer att gifta sig med muslimer som möter repressalier som bygger på liknande mekanismer som vi känner till i de hederskulturer som man förknippar med länder i Mellanöstern. Så jag är inte för generalisering där, men jag är absolut för att vi har ansvar att motverka sådana här typer av attityder, att vi gemensamt hittar forum. Vi hade precis en utbildning för fängelseimamer och deras samverkan med fängelsepräster just i frågor om konvertering, när folk konverterar inne i anstalterna. Självklart behöver vi hitta de här dialogen och de här plattformarna för sådana typer av diskussioner. Och jag tror att religionskritik och religionsdialog pågår dagligen. Det finns ingen som är emot det, vare sig från det muslimska hållet eller kristna hållet. Att man, det gjordes en undersökning av Mittuniversitetet där över 90% av de muslimska församlingarna är öppna för olika former av besök eller guidade turer. Där grunden i de här besöken är att folk kommer och ställer kritiska frågor om religionen islam. Och det finns inget problem med att bemöta och svara på. Men Omar, du kan väl inte på fullt allvar tycka att problemen är lika i proportion när det gäller kristna som lämnar kristen tro och blir muslimer och som blir förföljda i förhållande till muslimer som lämnar islam och blir kristna och i blir Sverige förföljda. Ja, ta globalt. Vi lever ju i en global värld eller i Sverige. Det är ju, proportionerna är ju, det är ju en enorm skillnad. Och just från muslimskt håll så sker det ju ofta med en uttalad religiös motivering. Alltså att det är förbjudet för en muslim att lämna islam. Sådana tankegångar finns ju absolut inte i kristen tro, att det är förbjudet att lämna den kristna tron. Och du menar att muslimskt håll, då är det muslimska organisationer som förbjuder eller säger sådana saker. Och det är lite problem när du generaliserar på det här sättet. För att det finns självklart enstaka muslimer som utfärdar olika typer av uttalanden. Men för det kan man inte beskylla en hel religion. Jag har ingen aning om proportionen eller antalen. Jag har inte sett sån statistik. Vare sig fast på den ena gruppen eller andra. Då måste du vara ganska blind om du har rest till världen och intresserat att det finns skillnader. Får jag ge mig in i den här diskussionen lite grann utifrån min erfarenhet? Som jag har ju jobbat internationellt rätt många år. Jag var utrikespolitisk chef för Kyrkornas världsråd i 4 år och jobbar nu i Irak och på Cypern med religionsdialog. Och det Stefan, det du gör nu, det jag skulle vilja be dig, väldigt ödmjukt men allvarligt, det är, religionskritik är ruskigt viktigt. Men när vi jämför det bästa i vår egen tradition med det värsta i den andras tradition, så begår vi ett övergrepp som kan få förödande konsekvenser och som inte handlar om religionsdialog utan som handlar om någonting helt annat. Religionskritik måste vi stimulera.
Och min organisation har gjort det i alla tider. Och det har framförallt varit ett utrymme för mig som svenskkyrklig att kunna landa i ett sammanhang där jag får näring att kunna kritisera mitt eget samfund. Omar som muslim, han är inte medlem hos oss längre, men han var det förut. Att kunna få näring, att kunna jobba och kritisera och utveckla sitt eget sammanhang. Det är det mest effektiva, alltså när förändringen kommer inifrån. Men när vi kommer utifrån, och som politiker kan jag absolut inte göra det. Det är väldigt begränsat vad jag som politiker kan göra i relation till enskilda samfund med bevarad religionsfrihet. Det handlar om det respekten för mänskliga rättigheter. Det handlar om kriminalitet. Då har jag starka redskap att kunna gå in. Men när det handlar om att, så att säga, kunna jämföra en livsåskådnings överlägsenhet gentemot en andra, då närmar vi oss det som är övergrepp i de här frågorna. Men Peter, jag jämför inte det bästa i kristentro med det sämsta i muslimstro. Inte alls. Jag jämför det sämsta i båda sammanhangen och sa att proportionerna är oerhört olika. Det är inte och jag gjorde en annan sak. Jag sa att det finns en idébakgrund i många muslimska sammanhang där man ger en religiös motivering, inte bara en kulturell eller traditionell, utan man ger en religiös motivering till den förföljelse man utsätter konvertiter för. Så du måste ju ha rättvisa åt mitt argument. Ja, nej, problemet inte som du sa. Min erfarenhet är då att ha jobbat med de här frågorna globalt i de här sammanhangen, att fört dialog både med kristna och muslimer, och den väsensskillnad som du ser mellan en tradition och en annan tradition delar inte jag. Den är felaktig. Den beror på fördomar. Jag kommer just från Nigeria. Jag har rest runt i Nigeria. Ja. Då kan man ta och jämföra när det gäller kristna som blir muslimer som blir kristna. Ja, det är en påtaglig skillnad i vilken grupp det är som förföljs. Jag menar, det är ganska uppenbart. Omar, hade en kommentar där. Min reaktion är på den attityden som du har just nu, att jag ska behöva ta ansvar för Boko Haram på något sätt, som om jag vore direkt ansvarig för Boko Haram eller för andra religiösa grupper runt om i världen eller för terror och celler runt om i världen. Men du har ju den attityden som jag upplever som en kolonial attityd som man har gentemot muslimska grupper i Europa, där man ber dem ta ansvar och engagera sig i vissa frågor som man upplever är viktigare än andra. Och den attityden köper jag inte, utan jag vet att det finns problem. Jag vet att det finns problem på båda hållen, och jag vet att vi har ett ansvar som vi fullföljer, och vi samarbetar med vänner från andra livsåskådningar för att hitta gemensamma plattformar för att lösa sådana här typer av frågor i vårt sammanhang. Och det bästa vi kan göra åt de här frågorna. Och jag gav flera exempel på det. Självklart är det inte, anklagar jag inte dig, men däremot har ju både du och jag utifrån vår position här ett ansvar att engagera oss så att alla människor får den frihet som vi pratar om här. Full religionsfrihet. Att kunna lämna en religion för att anta en Stefan, annan. Stefan, vad vi ska akta oss för, tror jag, det är alltså att de avgörande skillnaden här, det går inte mellan sekulärt och religion. Det är ibland en uppfattning att det är så att säga där som spänningen finns. Det är inte så. Den går heller inte mellan kristendom och islam. Skillnaden går, som alltid, jag beskriver det som en så att säga höger-vänster-skillnad, men det handlar om skillnad i synen på mänskliga rättigheter, det handlar om skillnad i synen på makt, det handlar om i synen på delaktighet, fördelning, möjlighet till ett fungerande liv. Och där har vi problem så här, över hela världen. Demokrati, utveckling av mänskliga rättigheter, konventioner, den typen av civilisation är de bästa redskapen för att se till att minska den här typen av problem. Där har vi kommit väldigt långt i Europa. Vi är inte färdiga på något sätt. Vi har långa vägar att gå i länder som Nigeria. Mellanöstern befinner sig nu i en situation av mycket stark osäkerhet när det gäller utvecklingen. Den arabiska våren har bidragit till en demokratisering, en ökad delaktighet som har delvis missbrukats och delvis farit iväg på osäkra vägar. Alltså, vi måste vara varsamma. Det som jag reagerar på, det är när du så att säga har en underton av att säga att det en världsreligion är överlägsen en annan i det här. Det är inte det handlar om. Det handlar om makt och maktmissbruk som vi alltid måste stävja. Och redskapen för det är demokrati och mänskliga rättigheter. En idé i en viss religion, en tankegång, en värdering i en viss religion kan enligt mitt synsätt faktiskt vara överlägsen en idé eller en tankegång i en annan religion. För att ta ett annat exempel som inte har med islam att göra. Jag finner den hinduiska tanken på karma fullständigt fruktansvärd. Alltså att anklaga varje människa för hans eller hennes nuvarande situation och säga det är helt ditt eget fel.
Det beror på att du levde så illa i ditt tidigare liv. Det är en fruktansvärd tankegång. Och jag finner tankegångar i kristen tro på det här området alldeles överlägsna. Så jag har inga problem att faktiskt göra en hierarki mellan värderingar och idéer. Och då finner jag vissa idéer i islam som jag är djupt kritisk till. Till exempel den mycket vanliga idén att man inte får lov att lämna islam. Det är globalt sett en mycket vanlig idé i muslimska sammanhang. Och jag finner den förfärlig. Omar, har du någon kommentar? Ja, det är själva utgångspunkten för din tes är att islam är på ett visst sätt, eller islam tycker. Den här personen i islam har en viss åsikt som gäller alla 1,någonting miljarder. Nej, så sa jag inte. Jag sa det finns på du många ställen. Du generaliserar på ett sätt som inte stämmer. Det finns en teologisk debatt kring den här frågan. Mm. Det finns en mänsklig rättighetsdebatt kring de här frågorna. Det här är ingen fråga som är självklar som alla muslimer tycker likadant. Nej, jag vet. Nej, men det är ju fortfarande så att det finns på många ställen, det är ju ett empiriskt faktum att det är en vanlig föreställning i många muslimska sammanhang. Sen gäller det inte alla sammanhang, inte alla muslimer, jag vet att det pågår en diskussion, men det förändrar ju inte det empiriska faktum som föreligger på jordklotet just nu. Varför ska man förneka det? Men vad tycker du själv? Att muslimer runt om i världen i minoritetsstatus också utsätts för repressalier och förtryck. Alltså jag kan inte dra sådana generaliseringar på det här sättet. Jag tror självklart på religionsfrihet. Jag förundras att du överhuvudtaget ställer frågan till mig. Och det är det jag reagerar på. Mm. Nej, men alltså, jag måste nu faktiskt ta Omar i försvar. Jag tycker du begår ett väldigt allvarligt övergrepp, Stefan. Och du måste fundera över din arrogans, så att säga, som kristen i relation till det här. Jag är lutheran. Jag är trygg i att vara lutheran. Jag är född som lutheran. Jag kommer alltid att vara lutheran. Jag kommer aldrig att ha någon anledning att konvertera till någonting annat. Men det beror på min identitet. Min dotter är döpt i armenisk ortodox tradition. Det beror på att min kyrka, erkänner min hustrus doptradition. Inte det omvända. Vi fick så att säga krypa till korset där av det skälet. Den armenisk-ortodoxa traditionen är fantastisk. Den är rik. Den är en kyrka som bildades 301. Har en enorm tradition av liturgi, teologisk bearbetning. Massa saker som är fantastiska. Men den har en kvinnosyn som jag inte vill att min dotter ska ha. Den har en syn på homosexuella som jag inte kan acceptera. Den har uttrycker saker om turkar som jag inte vill att min dotter ens ska höra. Men skulle jag komma på tanken att ifrågasätta hennes identitet i det sammanhanget? Självklart inte, därför det är en del av henne. Så stå inte med ett leende och tro att du har hittat en så att säga överlägsen livsåskådning. Och att du ska så att säga tala om för andra att de måste förändra sig. Det går inte, det är inte religionskritik. Det är någonting helt annat. Det är kolonialism. Och det kan vi inte acceptera. Har ingenting med religionsfrihet att göra. Vi måste förhålla oss ödmjuka. Vi måste respektera varandra. Vi kan självklart diskutera sakinnehåll. Men låt inte Oman stå till svars för allting som du tycker är fel i islam. Det är inte rimligt. Det finns fel i alla religioner. Och vi måste kunna sitta ner och vi måste lyssna på varandra. Vi har två öron, vi har bara en mun. Och det du gör nu, det är den sortens religionsdialog som jag inte tycker så mycket om, måste jag säga. Du gick direkt från sak till person. Det är väl min person, mitt leende. Det har ganska lite med det att göra. Jag har inte hoppat på Omar. Jag har talat om islam på många sammanhang. Men det är självklart att jag är inte ansvarig för allt som sker i kristna sammanhang. Omar är inte ansvarig för det som sker i muslimska sammanhang. Vi är förstås ansvariga för våra egna liv. Men vi måste ju kunna föra en idédiskussion, en idédebatt. Och inte som du gör nu, hoppa på mig som person. Det där är väl ett undermåligt retoriskt grepp. Låt oss diskutera den empiriska verkligheten när det gäller islam. För det är ju det som jag har velat lyfta upp. Det är här som jag menar vi behöver ha en helt annan sorts religionsdialog. Där man inte gör såna här personangrepp. Utan när man diskuterar sakfrågor, håller sig till fakta. Den här debatten hettar till. Det var ganska lugn ganska länge här. Men vi kan inte hålla på särskilt länge till. Flera panelisterna måste strax dra iväg. Emma, du har någon kommentar också? Ja, mitt nästa åtagande började 5 minuter sedan. Så att jag kommer springa väldigt snart. Ja. Nej, men jag tycker att det är viktigt att vi ser att det i alla religioner finns personer
som väljer att använda religiösa argument för att hävda sin makt eller hävda sin ståndpunkt. Och det behöver inte ens ha med religionen att göra. Utan det, så har det varit i alla tider. Alltså många exempel på det vi ser i vår egen historia där man rättfärdigade saker med att det var kristenheten som stod för det. Det är ju inte någonting som jag som kristen idag vill stå för, att det där har med min religion att göra i huvud taget. Sen finns det saker som är mer vanligt förekommande i vissa tider eller i vissa religioner eller i vissa länder. Och det är klart att man måste våga diskutera det också. Men samtidigt ska man självklart akta sig för att för den sakens skull lasta alla för någonting. Och att jag tror att man har lättare att nå fram till varandra om man inte använder personangrepp, men att man heller inte uttrycker sig på ett sätt som gör att den som tillhör en religion känner att den får ta hela skulden för någonting som förekommer. Tuve, du ska säga någonting också. Jag smiter, men det var trevligt att få vara med. Tack så mycket. Jag är också tvungen att gå, och jag vill inte vara någon sista ordet och döma av i den här frågan. Däremot så gläds jag åt den tonen som vi har. Jag tycker att med möjligen något litet undantag på slutet här så visar vi att det går att samtala om att religionen har en plats i samhället, har en plats i politiken, att de värderingar, den människosyn, den värdegrund som vi har med oss från vår tro också har en plats in i politiken, i samhällsbygget. Och där så gör jag gärna följe med människor av olika tro, kristen tro eller annan tro, även den som är sekulär, bara vi ska åt samma håll. Bara det är samma människosyn där varje människas värde är unikt, okränkbart och unikt. Jag tror vi måste sluta alldeles strax, men Peter, du kan väl få bara replikera en sista gång. Kanske Omar vill göra det också. Nej, men jag tror att det är oerhört viktigt att vi för det här samtalet, och det är jag glad för. Och jag vill upprepa det jag sa, att vi måste undvika att jämföra det bästa hos oss själva med det sämsta hos den andra. Det är en väldigt bra vägledning för att kunna få just en fungerande dialog. Jag tycker det är oerhört viktigt att vi som kristna tar ett solidariskt ansvar för att säkra religionsfriheten hos de grupper som den idag är mest hotad för. Och det är inte bara den muslimska gruppen, det är också den judiska gruppen. Där krävs det mycket mer av solidaritet utifrån de erfarenheter vi har gjort. Där vi har så att säga lyckats erövra en balans och en trygghet som är viktig för oss, så behöver vi se till att den erövras också för andra. Sen ska vi vara mycket varsamma med varandras traditioner. Så Omar, du hade något mer du ville säga? Ja, kort. Jag respekterar verkligen din religiösa övertygelse. Jag har själv en religiös övertygelse, och jag vet att hade jag funnit de bästa svaren i en annan religion, så hade jag nog konverterat till den andra religionen. Så jag respekterar för människor som har den starka religiösa övertygelsen. Men min reaktion är som sagt på hur man bemöter den andra. Precis som att jag inte vill ge dig etiketter och be dig ta ansvar för Lord Resistance Army eller IRA eller ETA eller de andra som använder sig av religiösa argument i sina handlingar, så förväntar jag mig att vi kan ha en dialog som bygger på en respektfull ton, där vi inser att det finns en del problem, där vi båda två är aktörer för att förebygga dem. Jag har en sista fråga till dig, Omar, som jag gäller dig specifikt, så det gör inga några gott. Bara en nyfikenhetsfråga, men som troende muslim, du var ju med då i socialdemokratiska partistyrelsen under någon vecka. Alltså, som troende muslim, finns det inga frågor där du känner att ditt samvete krockar med det svenska systemet? Alltså, jag tänker på det enkla faktum att religiösa människor, både muslimer och kristna och även många judar, synen på abort, synen på äktenskap till exempel. Hur hanterar du den frågan? För det finns ju en ganska tydlig hållning i muslimska länder kring sådana frågor. De frågor som jag ser, de absolut viktigaste frågorna för mig, som berör min vardag, som berör min omgivning, det är frågor om social rättvisa, det är frågor om strukturell diskriminering och rasism, det är frågor om jämlik fördelning. Och det är de frågor som drev mig till de politiska valen jag gjorde. Man kan inte generalisera muslimer på det sättet. Ni pratade tidigare om höger- och vänsterkristen. Tar man ett exempel, regeringspartiet i Turkiet, som är väldigt
marknadsliberalt, det är Moderaternas systerparti. Jag skulle definiera dem som väldigt höger. Och de har använt sig av en muslimsk argumentation. Kollar man på muslimer i Europa generellt som är en minoritet, som är en etnifierad eller rasifierad underklass, så väljer många, eller tenderar många att välja vänsterorganisationer eller vänsterpartier. Och det handlar helt och hållet om vilka förutsättningar man har, vilket samhälle man lever i och vad man vill åstadkomma. Mm. Ja. Stefan, har du något mer eller? Ja, jag tycker det här med religionsdialog och religionskritik, det måste vi jobba vidare på. Det måste ju vara så att kristendomen måste kunna få kritiseras och kristna uttryck måste få kritiseras utan att jag ska gå i taket och säga varför ska jag liksom... Det är ju självklart att det sker en massa elände i kristna sammanhang. Jag har inget som helst behov av att försvara det och säga nu generaliserar ni över så. Så måste det vara med islam, så måste det vara med hinduismen, så måste det vara överallt. Att man måste kunna kritisera idéer, man måste kunna kritisera olika uttryck i ett sammanhang och diskutera det. Om de här sakerna nu finns. Och om vi inte kan liksom ta det att ens egen tro eller det som man i någon mån företräder blir kritiserat, då får vi ju väldigt svårt att ha ett öppet och pluralistiskt samhälle. Så för mig är det här, jag har ju absolut inte hållit dig ansvar för vad som händer i Nigeria. Och jag är ju inte ansvar för kristna tokigheter och hemskheter som sker på olika ställen. Jag upplevde så. Ja, det förstår jag inte riktigt. För jag lade ju inte på dina axlar. Däremot så måste ju både du och jag kritisera ondskefulla saker som sker oavsett i vilken religions namn det sker. Jag vet inte om du läser media, men 99% av de sammanhangen som muslimer omnämns i media så är det de typer av sammanhang. Så det här, det är en myt om att man inte får kritisera islam och muslimer, att de inte, islam och muslimer inte debatteras, inte kritiseras. Det sker dagligen. Vi ska självklart ha religionskritik, men vi måste också vara varsamma med hur vi kritiserar, vad vi vill åstadkomma med vår kritik, så att vi är säkra på att det går åt rätt håll. Och jag uppfattar nog också det inlägg du gjorde mot Omar som ett sätt att medvetet dra igång vissa stämningar, vissa myter kring islam som är rätt så allvarligt, som en del av det riktigt allvarliga vi har att hantera i Sverige idag. Thomas Hammarberg som nyligen lämnade som Europarådets MR-kommissionär, han har sagt att islamofobin är det största hotet mot minoriteter som vi upplever i Europa idag. För DO uttryckte det på liknande sätt i Sverige, att islamofobin är det största hotet mot vår demokrati. Så när vi så att säga går igång på de här tankarna som du uttrycker, så måste du också vara klar över vilka vatten du simmar i. Och det är nog det jag vill att du funderar över. Så ska vi nog kunna diskutera det här. Inga problem. Men man måste då också fråga, är det en myt att det är fler konverterade muslimer som förföljs än tvärtom? Alltså, det är en respons att föreställa att det är en myt. Det tror jag inte, men det kräver en mer sofistikerad reflektion. Jag tror den här debatten får nog fortsätta i lite andra forum, men Kläpphem-institutet tackar er alla för att ni ville komma hit och för visad uppmärksamhet. Vi tackar vår prominenta panel så jättemycket, inklusive de två som har hunnit gå. Tack ska ni ha. Solen fortsätter att skina över Almedalen och vi får en härlig dag här i fortsättningen. Tack, tack. Jag tycker att vi lyckades där. Det tycker jag för att